Levande Gud, rör vid mig så jag får nytt liv i dig. Fyll mig med kraft, grip mig helt så du kan leva i mig. Sänd mig nu ut, gå med mig så att världen finner ditt liv. Jag har syndat. Till Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och tränger sig så djupt att det skiljer själ och ande, led och märg, och blottlägger hjärtats uppsåt och tankar. Ingenting kan döljas för honom. Därför har jag beslutat att bekänna mina synder. Dock är det inte från början mitt fel, ty det är inte jag som kastade den första stenen. Må ditt hjärta inte bli högmodigt så att du glömmer Herren, din Gud, som har fört dig ur Egyptens land, ur träldomshuset. Så säger den heliga Bibeln, och då även Gud. Att ha högmod är en synd ej värd att begå. Och den som än begår det bör straffas. Då ingen annan känner behov av att föra Guds vilja fram, så är det min plikt. Om du fördriver din tid med det orena så bör du straffas. Straffas så som en katt leker med en mus innan den ställs inför sitt möte med Gud den allsmäktige. Den som begått den orena synden, vällust ska straffas genom att föras till helvetet och bli insmord med eld och svavel. Ty detta är det enda som kan få bort den smutsiga synden som djävulen står skyldig till. Avund, en sjukdom som drabbar den som ej tror på Gud, den allsmäktige. Ty avund är något som man i så fall ska stå emot med Guds styrka och vilja inuti sig. Att då inte kunna motstå djävulens lockrop är en stor synd i sig. Att vara girig är ty även en synd gentemot Gud. Gud som har skapat dig för det goda skull. Du ska icke stjäla, säger han. Men lyssnar du? Nej. Du är för upptagen med att vara djävulens lakej. En person vars namn ej förtjänas att uttalas. Vi måste kunna hålla emot våra begär. Vi måste tillsammans med Guds ande stå emot denna synd. Ty den är lika farlig som de andra. Att låta sina begär härja fritt är samma sak som att låta djävulen ta över Guds verk och sprida olycka och hat över världen. Att äta kristet är att äta med uppmärksamhet och tacksamhet. Då ärar vi vår Gud. Att ge utlopp för den starka synden vrede är oförlåtligt. Ty att våld icke är lösningen. Det som dock gör detta ändå bör straffas med samma metod. Detta är det enda som råder bort mot den smutsiga synd som förpestar tillvaron. Att ej vara delaktig i det stora, delaktig i sitt liv, sin gåva, är en synd. Att vara passiv i sina handlingar och ej värna om andra känslor och lycka. Att se på medans livet far iväg utan att bry sig. Inte bry sig om Guds gåva. Du ska icke dräpa.